Tjo! Nu har Folkhälsomyndigheten kommit fram till att det är en bra grej att täcka sitt ansikte när ni är ute och spatserar på stan. Så jag tänkte lära er hur ni kan göra ett munskydd slash ansiktsskydd av något som jag tror att alla ni redan har där hemma. Och det är något så simpelt som en t-shirt! Så den gör att den tar sin t-shirt. Den vänder den ut och in. Lite snyggt där. Och sen så kan den ta sig sina eventuella glasögon så att det blir lättare. Sen så lägger den t-shirten så här över huvudet. Så att den kan se igenom. Och sen ser den till så att den har lappen. Det är ingen lapp här, men det är ett Fairtrade-märke. Där brukar det vanligtvis vara en lapp. Den vill ha under din haka. Och sen tar du tag i ärmarna. Gör en enkel, simpel knut. Bara så här. Tillbaka. Sen kan du fixa till lite här uppe. Vika in. Så att det blir lite snyggare. Och sen så vill du ta tag här nere. På halsen där det känns lite tajt. Och dra upp hela grejen. Så kan man vika lite. Nice, så att den inte har flera lager här framför ansiktet eller framför munnen. Då kan det vara svårt att prata så där. Det kan vara jobbigt. Så när man har lite mustasch och lite skägg så kan man fixa bort det så här. Så att allt sitter där det ska. Så där. Ja. Och om man vill ha lite extra skydd så kan ni ju alltid ta på sig ett par balla glasögon. Och om man vill se lite extra tuff ut så kan man ta på sig en hatt också. Och nu har ni allt bling ni behöver för att vara extra moderiktiga i så här coronatider. Så ta hand om er där ute och se till att ni bygger t-shirt ninjors av era t-shirts så att ni inte går runt och smittar folk. Ha det kung. Ciao.